Visst var du där? Ja, jag var där. Jag tog ju bilder den dagen där. Har du foton från mitt fält? Det låter spännande. Det är ju snart 20 år sedan. Oj, det känns ju som ett helt annat liv. Ja, precis just nu så landar Air Force One. Sänder extra med anledning av toppmötet här i Göteborg och president Bushs besök. Skolan är boende för de som vill delta både på demonstrationer och på olika seminarier. 400 aktivister instängda på Hvitfeldtska gymnasiet och polisen letar efter vapen. Nu stänger de in oss liksom. Alltså så fruktansvärd infrastruktur drar igång. Berlinmuren plötsligt över på en timme bara. Everybody decided that it's definitely time to go and break through the police lines with whatever it takes. Och när vi har kommit halvvägs tillbaka till skolgården, då släpper de in de ridande poliserna. Nu är det kört. Nu är det helt jävla kört. Man blir nedriden för ett statligt motförsök. Jag sitter i en gammal gubbe och gråter 20 år senare. Det är intressant. En av dem som häktades idag är en 24-åring från Stockholm som misstänks för att ha anfört våldsamt upplopp. Han pratade bland annat i megafon inne på Hvitfeldtska gymnasiet under belägringen. Och alltihopa var ett missförstånd, känner jag, var det, va? Alltså förstår du hur i helvete man kan köra i diket så, va? Jag har inte pratat om det, det är ingen som begriper det här.